God afton. Igår kunde vi ju här i sporten avslöja att Johan Mjällby skrivit kontrakt med skotska mästarlaget Celtic. Och idag framkom att den svenska mästaren hamnar i hetluften tämligen direkt. TV4-sporten har idag varit i kontakt med brittiska tidningar som hävdar att Johan Mjällby kommer att gå direkt in i startelvan mot Glasgow Rangers på lördag. Mjällby har bara hunnit med att spela sjumannafotboll under dagens träning, men lagets skadesituation viker en plats åt svensken som idag presenterade sig för skotsk media. Yeah, I have a very great passion for football and I'm very loyal to my team and have my best skills in the physical kind of play. Inför helgens match är fokuseringen stor på Mjällby och hans svenska landslagskamrat Henrik Larsson. De två känner varandra väl och tillbringade torsdagskvällen tillsammans i Henriks villa. It's always easier when you have a countryman in your team, and he told me things about Celtic when I asked him, and everything was always good things. Nu i tipslördag får vi alltså se toppderbyt mellan Celtic och ärkerivalen Glasgow Rangers. Både Henke Larsson och Johan Mjällby alltså. Vilken fest det lär bli. Nu kvällens elitserie hockey och först två lag med problem så här långt. Frölunda mot AIK. Hemmalaget Frölunda i röda tröjor inledde matchen i ett högt tempo och skapade mycket. Först efter 6 minuter kom AIKs första riktiga chans. Och därmed 100% utdelning på skotten. Stefan Myran Gustafsson till Anders Gossi och 1-0 AIK. Jarkko Varvio som lånats ut från HV71 till AIK gjorde sin tredje match ikväll. Och här sitt tredje mål, 2-0 efter en period. Frölunda just fulltaligt när Dick Ternström ökade på AIK-ledningen i början av andra. Och när Frölundas Patrik Karnbäck slarvade gjorde Jarkko Varvio sitt andra mål och 4-0 för AIK. Men Frölunda gav inte upp och inom loppet av 4 minuter. I spel 5-4, Magnus Johansson 1-4. Linus Fagermo 2-4. Och innan halva andra perioden var spelad, Petter Nilsson 3-4. Jubel i Skandinavium. Publiken hade all anledning att vara nöjd. Men när slutsignalen ljöd, då var det AIK som jublade. För den tredje perioden blev mållös och AIK undvek jumboplatsen i tabellen. Tränarfirma Wikegård och Lund på besök i Stockholm. Match i Globen mellan Djurgården och Malmö. Patrik Eriksson välkomnade så här. Tog tillvara på returen efter Daniel Kärnqvists skott. 1-0 till Djurgården. 12:42 in i period med rätt. Domaren Thomas Andersson hade en flitig pipa. 20 utvisningar och Malmö kvitterade i numerärt överläge. Vi hejar vi till Mats Lust. 1-1 efter 11 minuters spel av den andra perioden. 9 sekunder före vilan satt Lust själv på botbänken. Det gjorde han förresten 4 gånger. Thomas Johansson utnyttjar detta. Hårt välpasserat och rättvist. Tredje perioden, nytt numerärt överläge för Djurgården. Björn Nord fram till Espen Knutsen. Malmö jagade och lyckades nästan. Mikael Lindholm reducerade med drygt 3 minuter kvar att spela. Men Malmö kom aldrig närmare än så. Diffkeepen, Tellqvist, höll tätt. Så när som på ett sprucket ögonbryn. Djurgårdsseger i Globen mot Malmö. 3-2. Här är kvällens 6 resultat. Brynäs Modo 5-1. Djurgården Malmö 3-2. Frölunda AIK 3-4. HV71 Färjestad 1-0. Leksand Luleå 2-4. Och Västerås Björklöven 3-1. Brynäs förbi Modo upp i tabelltoppen tack vare fler gjorda mål. Djurgården avancerar till tredje plats. I botten närmar sig HV de lagen som blir framför. Nystart i damernas alpina världscup i afton. Storslalom i Park City borta i USA. Och här ser vi Sveriges nya stjärnskott, 17-åriga Anja Persson, juniorvärldsmästare i vintras. Här kör hon till sig en plats som bästa svenska och hennes sluttid räckte till en sjätte plats. Mycket, mycket fint gjort igen. Allra snabbast var dock österrikiskan Alexandra Meitznitzer som behöll ledningen från det första åket. Övriga svenska tjejer hamnade tyvärr långt, långt bak i fältet. Ni kommer säkert ihåg Roland Nilsson, Erik Cantona och Thomas Brolin i de här reklamfilmerna för Stryktipset. Filmerna med fotbollsstjärnorna har ju nästan blivit kult och i helgen är det dags för nästa storstjärna att lanseras som filmskådis. Hej. Hello. Roland Nilsson. 08:13. Erik Cantona. Stay away.
Och Thomas Brolin. Idel bekanta storstjärnor, och i helgen är det premiär för nästa film. I år med en ny fotbollsgigant i huvudrollen. This man is one of England's most successful players ever. Yesterday he shot 3. He holds the record of 185 goals for Arsenal. His name is Ian Wright. Varför blev det Ian? Ja, det är ju svårt att hitta faktiskt den perfekta personen. Man får ju leta, det är inte självklart vem det ska bli, ska jag säga. Och vi hade några uppslag och Ian var på vår topp 5-lista. Vilken fotbollsskådis och vilken av de 4 filmerna är den bästa? Vi var TV4s filmrecensent bedöma. Det är inget nonsens. Och det är lite lekfullhet också. Och jag tycker att det är ganska bra film. How do I know? Because I know. It's my job to know. Tur har ingenting med det här att göra. Fråga mig. Jag vet. Den här absolut attityd. Och det är ganska roligt. Och samtidigt med en liten blinkning. Så jag tycker att den är charmig. Jag tycker den här är kanske mindre intressant än andra. Ian Wright. But he hasn't won the toughest of them all. He hasn't had 13 rätt on Strict Tipset. What? Det finns en poäng, det finns en ögonblinkning här också. Det säger inte mycket om honom, det gör det inte. Men efter han fungerar som en modell här egentligen. Och så är han det stora namnet han är. Jag tycker det här och Katten är de delad första plats, ska jag säga. Hur många solar? Ja, säger jag 4. Vadra? Nu ska jag säga något. Strict Tipset. What the fuck is Strict Tipset? Och att Ian Wright är en riktig stjärna, inte bara som skådis, det visade han igår då England mötte Tjeckien. Här är Ian Wright och här är Darren Anderton som gör 1-0 hemma på Wembley. Här är Wright igen. Och här är Dion Dublin. Och här är Paul Merson. Och här blir det 2-0. Ian Wright bakom det mesta. För kvällens travdubbel tar vi oss till Åby med en dansk isman i huvudrollen. Ja, Flemming Jensen, eller ismannen som han kort och gott kallas, var aktuell i båda delloppen på Åby, men misslyckades med andras favoriten 6 Vax Gammelsbäck i DD. 3 supersingel, favoriten har greppet här mitt på upploppet, men så får 5 Fuffe en lucka perfekt framlotsad av Olle Goop, och då har supersingel inget svar. Seger i dagens dubbelavdelning är till överraskande 5 Fuffe, Olle Goop. Den andra DD-avdelningen leder ett Iran Express in på upploppet, uppvaktar av 3 Ascot Fly, där sitter vit kusk. Ismännen, Flemming Jensen, ut i banan också 7 Jan Action, Björn Goop. Stenhårt in mot linjen är, men det är favoriten 3 Ascot Fly. Och Flemming Jensen som sträcker på sig och vinner dagens dubbel avdelning 2, Dansten och 7 Ascot Fly. Ismännen, dagens dubbel 5-3 betalar åter 17,66. Vi avslutar i ett besvärligt läge. Ja, inte för golfaren Tiger Woods förstås. Med såna här bravurnummer slog han i natt via i Sing och vann Grand Slam i matchspel på Hawaii. Snyggt så det räcker, eller hur?